Ja, det är ju jag. Vänta lite. Jag har en penna här. Jag har lite papper här också. Jag har du kommit på den här, bror. Fan hinner den här, bror. Den fick sån jävla superstund. Jävla penjäveln. Det är nu. Vad sa du nu? Vad är det du skulle kolla upp? Va? Hur fan stavas det? Ja, alltså du får skicka dig första där på sms. Men vaff. Fan vad så då funkar inte pennan. Va? Ja men du får lugna ner dig på Bertil. Pennan har gått ut helvete. Varför rapar jag ärtsoppa? Jag får fan inte ätit ärtsoppa. Det är jävla skit. Vänta lite. Fan också. Varför ska allting fitta för när jag ska hålla på och göra någonting? Jävla piss. Fan. Vänta lite. Det ringer här nu. Jag hör det tjuter i luren här. Kan du bara vänta lite? Ja, jag ringer tillbaka där sen. Ja, nice face. Ja, det är Leffe. Va? Vad sa du? Gud. Va? Nej. Är det någon sån jävla Jehovas idiot igen? Alltså då vet du vad du kom när du ringde och störde mig med? Jag höll på här och skulle gå och skriva upp massa sådana där sidor med, som jag kan vika ut mig själv på. Och du kommer och stör och snackar om det jävla Jesus och skit. Fattar du hur jävla tjurlig jag vet det? Va? Ja, men jag vill inte ha någon jävla predikan och annat piss. Jag har redan mina gudar och de bor uppe i Valhall, så fuck you. Ja, dra till helvete och kösta i röven och hälsa Jesus. Hej svejs. Jävla pucko. Fan, jag måste ha en sup. Sicken jävla fubik. Den där den fick fan i mig inte Jesus. Ha! Jävla fubik. Vad fan var det jag skulle göra nu? Var det Kent Svinn? Ja, det var nu. Ja, det är du. Va? Vad fan ringde jag till dig för? Jag skulle inte ringa till dig, jag skulle ringa till på Bertil. Ja, ja. Vad gör du? Va? Målar du om hos vem? Hängpatta Gösta, varför dig? In i... Varför målar du min grisstia? Det behöver för fan inte målas där inne. Ser ut som fan ändå. Ja, skit i det. Jag har inte tid med dig. Jävla idiot. Måla om min svinstia. Sikkert pucko. Nu ska vi se här. På Bertil. Och så massa stönande fruntimmer och allt möjligt skit. Ja, du tjänar på Bertil. Alltså, kan du inte ta bort det där jävla stönandet? Det låter för jävla äckligt när man ringer till dig. Va? Ja, jag vet att du håller på med porr, men alltså, fatta, det är lite så för normala folk. De är lite annorlunda. Men där, vad var det nu vi skulle snacka om? Ja, just det. Vad var det du sa? Ja, visst fan, det var den här jävla pennan som inte funkar. Det var det där... Vad fan var det för en idiot som ringde mig? Det var Jehovas. Sicken idiot. Han skulle snacka om någon jävla Jesus och annat jävla skit. Ja, sicken jävla fubik. Han snurrade mig med mina planer här med att göra detta. Fan, jag blev förbannad alltså. Va? Ja, men jag måste ha en penna. Ja. Jaha. Ska du komma över till mig? Ja, ja, okej. Ja. Ja, okej. Ja, men då hörs vi. Ja, hej svejs. Fy fan, nu jävla kommer det sprudla idéer. Fy fan, nu jävla. Min feta kropp. Fy fan, jag kommer tjäna hur jävla mycket pengar på detta. Satan.